tittar vi på marknaden idag så tidigare så jobbade ju man i, så var försäljning och marknad två skilda spår. De sprang parallellt så här. Och idag kan vi ju se att för att få en riktigt stark effekt så behöver vi agera i en spjutspets. Det vill säga att försäljning och marknad ska agera simultant. Problemet med ord, buzzwords, som till exempel då content marketing. Jag brukar skoja och säga så här att försäljning utan marknad, det blir väldigt kortsiktigt. Men marknad utan sälj, det blir bara en enda stor önskelista. Och content marketing blir bara en enda stor önskelista för de flesta. För att vi fastnar återigen. Vi fastnar i att vi konstant måste utbilda, utbilda, utbilda. Men när intressena kommer och när vi får några form av leads, då har vi inte kunskap att ta tag i det. Vi har inte självförtroendet i att ta tag i det. Och den kombinationen gör att vi fastnar i en gråzon där det blir, det känns bra men det händer egentligen ingenting mer än att lite mer varumärkeskännedom då.